Tjena, tjena, filtret och jag är välkommen till en ny livestream. Då blir det en fel livestream som ni kanske vet nu. Vänta, vänta. Ja, men så blir det en fel livestream. Så, tjena, tjena, filtret och jag är välkommen till en ny livestream. Nu. Tänkte köra lite Bed Wars. Ja, får se hur det går. Jag har inte satt igång något gaming, så... Jag är sämst på det här, jag vet, men... Slash... Oj... Oj, förlåt om det laggar...
för en dator, inte den bästa men ändå. Om du skulle vara med bara stöd i chatten så... Vi ser om ni är med. Fan vad klantig jag är. Inte bra.
Tja, nu är jag tillbaka. Ja, bra. Vad är det för nice musik då i bakgrunden? Ja, men det var gamet. Jag spelar inte bättre, jag spelar Skywars. Ja, jag ser det. Men du har 3 tittare nu. Ja, ja. Ja, så en av dem är någon random. Skriv gärna i chatten om ni vill spela. Vill spela! Du har satt rilla mig i The Void. Okej, vi kan spela lite Blade Wars. Isak. Jag är majtet till mitt party, va? Ja, om ni vill vara med och spela så skriv vad ni heter på Minecraft i chatten, så får ni vara med, liksom. Det blir nice, va? Nej! Filip livestreamar. Vänta på lite, jag kommer alldeles strax. Åh, nåd, nu blir dit jag helt själv. Änta bra. Nej. Så. Ingen så. Går du in i mitten direkt eller? Ja. Måste börja med epic axe. Jag har vlogs. Du har lite mer där. Ja, thanks. Jag bygger in Oj, fuck. Oj, pip. Inte säga så. Går du till rejt nu? För diasarna. Ja. Ja. Här går jag hit! Det kommer någon som på rosa. Ja, jag vet, jag gömmer mig här. Mm. Så kommer jag ta doms bädd sen. Gör det. Mm, när de är här inne och ska bygga in till mitten. Ja. Så går jag till deras. De står där, men vänta. Han är bara på rosa. Pika 72! Kom igen, bygg in! Ja, ja, fortsätt bygga. Ja, den andra är där inne. Den kanske ska bygga. Gå och ta dina fantastic dias också. Han kommer nu. Han är där. Han vet att du är där. Han kommer. Nej, han vet inte alls att du är där. Han bygger sig uppåt. Där är han. Det var nära. Har du pickaxe? Tog du ner dem? Tjena! Du tog, eller? Vi har fått döda den i alla fall. Ja, bra så. De kommer komma till oss nu. Filip, du har väldigt inaktiva prenumeranter. Väldigt, va? Många som kollar. Mm. Tre. En av dem är jag och en av dem är du. Ja. Bara en random. Ja. Och jag börjar streama nu. Ja, du kommer få 140 000 direkt. Bam! Så får jag 1000 miljarder tittare på någon sekund. Jag har en dia på mig. Titta på dig. Jag har då titta på. Vill du ha till Iron Sword eller ska jag ha det? Du får det. Ja, jag går och tar dias. Vi har den här för oss själva. Ja, vi kan ju fixa en andra åt oss själva också om vi vill. Det är något annat hållet. Jag bygger in till mid. Röda har det, den andra.
Ah. Hoppar du ner? Ramlar ner. Ramlar. Jag har tre diar, så det behöver en till. Så kan jag Vad ska vi uppgradera? Fin. Det här när man ser att de är på wall. Ja, de har inte bytt in till mitten här, annars så har de ju bara pyttelite skydd av röda. En nya och så tar vi den. It's a trap! Går det snabbare nu för saker att spana med? Ja. Även får skälla. Ja. Brrrra. Ja, det var du. Nej, det är nog random här, tror jag. Jag behöver guld. Fin. Varför då behöva det? I ska hava iron armor. Nu så de byggt en väg in till mitten. Kan du gå och ta, har du en pickaxe? Nej, men de har bara woolskydd. Ja. Tar du den eller? Jag är i mitten än så länge bara. Ja, ah, nu har de sett mig här. Hej, hej! Nu har jag iron armor. Nu brottas... Nu brottas de här. Det är nice för... Hello! Vi ska ta det lite lugnt. Vad är en bisak? Men jag hade tänkt att gå tillbaka och ge dem eld! Jag ger dem eld! Det är riktigt, så får jag. Jag tänker ge dem eld. Jag bygger in vårt äggmassor. Säng? Om man ska vara helt korrekt. Hälsa lilla gröna, han är döda. Han är bra. Han faller inte efter. Alltså. Shop gamer. Lägg dem i vår team. Ja, för det är en grön där inne med dia. Han kommer till oss. Jag tycker jag är min trap här. Filip, kolla här nu. Nu ringer någon här. Kolla här. Kolla här nu om han kommer. Då ska jag göra min personal trap. Nej. Om någon kommer här springandes. Ja. Springer inte, då sätter jag den där. Ja. Och den där. Så kommer de ju hoppa rakt in här på andra sidan. Ramla ner. Det är tips bra, men det funkar bara på snedvägar. Men han är trög i huvudet, vi blockar han lite så länge. Blockera den här personen, blockera, så, vi blockerar han lite här. Vi måste ha emeralder, om du får många, gå hem med dem. Nej, jag tar inte dem. Hej, hej, nu är han tillbaka här. Han är ute en väg upp till oss, snäll han är. Jag har pilbåge. Var är han? I mitten. De röda som blir tagna nu bara för det. Åh, de har precis skydd också. De är röda. Nej. De gröna. Då har vi en white. De verkar leva. De blir bara att de... De har ingen di. De har ingen di. Jo. Det är en grön efter mig. Den gröna kommer nu, Isak. Ta den strappen. Men det är, nu är det jag som kommer, men
Åh, nej men. Hallå, okej med det. Filip, var är han? Han sprang efter mig på broen. Kom till Kulsi! Kom! Ja, kom! Nu ska vi bara... Kom här då! Nä! Varför skita i det? Den blå där inne. Två blå. Vi springer in till mitten här och lite snabbt så bara lockar vi... Är de efter? Ja! Det kom! Fot! Ah! Hejdå! Jag kastade ut mitt guld, så de inte fick det. Jag tror på honom. Gjorde du? Ja. Hejdå! Nej, jag gick inte på det. Attans, då tog jag bara sönder blocket under honom. Hejdå! Det var jättebra. Ja, Noah, internet suger ju så vi kanske inte visste. Är du live? Nej, Filip är live med tre tittare, en jag och en hon och han och en random. Vi måste ha emeralder, Isak. Men varför måste vi det? Isak? Ja? Vilket internet är du aktiv? Vårat. Vad heter det? Det behöver vi inte säga nu, hej då! Bara så att vi alla ses med. Hej då! Hej då! Nu så förstod du. Ja. Vad är emeraldborche? Vi får emeralder. Är det nice? Jag behöver inga emeralder. Men jag kan göra en diaplikt till så det går asfort när du ska hugga sönder någon. Livet. Va? Vad vill du ta av dig? Att jag kommer bara dö snabbt för jag är YOLO och UKNOL. Can't play! Oh, hejsan! Hejsan! Hej hej! Hejdå! Jag nästan lyckades med trappen. Vad är du för någonstans? Och de gröna så här. Emerald. Jag trappade den. Det gick bra, sen så puttar vi ner den andra snubben här också. Tre emeralder. Åh, tre, ja! Och så har jag en pickaxe heller. Nej. Nu ser jag inte något heller för nu har jag It's a Trap igång här. Och så kommer de här och så sätter vi ett block så att de blir trappade. Inte skojar det bara. Jag har fyra emeralder på mig. Are we gonna knock you down or not? Och sen har jag 7 dias. Jag tycker att vi samlar till, vad heter det, Obsidian. Alltså bara, vi går in då i vårt defense och sätter det där in. Ja. Längst in. Ja. Jag går in och tar emeralder. Nu kommer hon här, tror jag. Comfy, comfy! Ha! Filip, gå tillbaka. Fort, kom. Ja, det där var ju väldigt nödvändigt. Ja. Vi tänker gå tillbaka, sa man. Comfy. Ja, men Filip. Akta, det kommer en gran. Ja, men trappa honom då. Det är ingen vlogs. Jag ser inte. Där är han. Han är där, han kommer nu. Till dig alltså. Vi kör lite speedrun med Naya Katsum och vi dör. Nu är bara två som tittar undan varför. Inte för att jag skriker den här då. Om jag inte har fel så kunde han komma just nu. Jag har en pilbåge nu. Så har vi lite emeralder. Ha, då kommer den blå här. Ska du inte ta fighta mig? Ah, nej, du springer bara runt och lallar i mitten, visst? De tar, vet du. Ja, just det. De är inte en YOLOer som jag är. De noobsen. De noobsen. Hej! Åh nej, de har en chock. Det betyder att min trap inte kommer funka. Isak, jag är inte hemma nu. Och nu kommer en gran, fuck. Jag måste nog springa, Isak. Jag dör. Jag är död. Nej, men vad har hänt? Nej, jag har en sak på här.
Isak, jag kan inte göra en trap. Det kan du sätta ut två blocks här och sen sätter du ut. Är någon efter mig? Nej. Nej. Så jag alltså går in och spöra den där trucken. Oh, jag är sugen på chips, är du det? Gör den max uppgraderad nu, för, eller såhär med spånar. Nice! Nej, vi får as mycket guld. 7 emerald, vi behöver en till. En till emerald. Och det kommer vi få snart, så... Hur mycket får man? Så att de inte... Åh, man får 4. Ett drab. Det har de inte, men han har märkt att jag kommer sen. Men Iron Golem också som är lite CP-störd och kastar ut mig. Prossit! Jag går in och tar di... Ja, du var YOLO-ar, men jag bygger in mot dig. Eller sen... Noob. Ska jag bygga bredare, bro? Åh, oh, nej, då kan vi inte göra vår trap. Men hemma kan jag bygga lite. Nej, då kan jag inte göra något. Ja, men exakt typ hemma. Nej, då kan jag inte göra något. Nu gjorde jag det. Yay! Oh, vi kan göra... Vad heter det? Hoppas att de inte så mig nu. Nu gäller det att sätta dem här fel. Jag går in och sätter nu. Behöver vi bara en yxa. Hej du lilla vita snubbe. Då tjenterar jag som du sätter ut lite random här. Det är smart. Obsidian nästa. Bygg inte fel nu, är du snäll. Varför sätter ni ut så mycket TNT? Jag vill bara döda er med annat film. Och jag har en emerald på mig. Den hade Filip vill ha, tror jag nog. Ja, det är bra. Ja, nice att han kastar ner sig här. Nu tycker jag att vi ska kanske ta och börja köra. Att jag ska köra lite på riktigt nu. För nu är det inte så jättemånga lag kvar. Nu har vi Obsidian. Är du någon blå snubbe? Du har bättre saker än mig. Jag gillar inte Bed Wars, det är språkigt. Det kommer någon! Ja, det kommer blå. Fuck. Ja, jag ramlar ner i void. Va? Jag har inte tillräckligt med blocks. Jo, men den blåa kommer inte. I'm gonna kill that head. Ding, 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 ding. Du har inte I'm bra armor. Jag har 3 emeralder på mig. I'm gonna kill that shit head. New, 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 new. New, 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 new. Jag ska uppgradera. Mining fatigue. Sharpness. Alok, vad tycker jag att du ska uppgradera? Fick jag ett nytt svärd med sharpness på. Ja, det var jag. För de här har ju inte it's a trap, men... De har en CP-stöd Iron Golem. Har de en CP-stöd Iron Golem? Mm, det har de. Tatix the no scope, dab, dab, dab. Diamond maxed, 40 sekunder, 360. Wow. Yippie, jahoo. Jag är inne i mitten av ta emeralder. Jag ska nog gå till den gröna som obsidian så jag kommer få hugga med min hand. Ja, bra pickaxe. Vill du ha den? Nej. Ja, men den är jättebillig. Vi får ju guld hela tiden. Ska vi se vad mer emerald jag har på mig. Mm, 6 stycken! Ja! Nu är 9 stycken. Nej, 11 menar jag. Ska jag göra obsidian? Hans kompanjon går in i mitten just nu. Eller hans andra snubbe, vet jag inte vad den är. Medan vi är här så tycker jag att vi köper en pickaxe och börjar hugga oss in. Filip, nu ska jag hugga obsidian, det blir kul.
Med stenpickax. Jag ska bygga in vårt ägg lite mer. Säng. Säng. Ja. Yeah. Akta så att det inte kommer någon. Nej. DJ Bob. Hur länge kan det ta att hugga en obsidian? Det tar ett tag. Jag märkte det. Där så. Tog du deras? Ja, de gröna. Så, aj, han slår mig. Aj, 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 han är osynlig. Där kommer han fram. Hej, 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 hej. Hur mår ni idag? Aj, jag fick i alla fall deras säng, det är bra. Slipper vi om när de är döda. Hej Filip, du fixar lite uppgraderingar där. Nu är det bara de blåa kvar. Så hade jag tänkt att gå och fixa lite med dem igen nu. Jag tror inte att det kommer lyckas så bra, men varför inte testa? 85 är OP. Nej! Ja, nej. Jo, jag bara sa nej. Nu ska vi se, vart är deras blod? Nej, jag satte fel, fuck. Kul, kul, kul. Det var jättekul. Ska vi köra på massa Iron Golems? Ja, så. Jag har 3, jag sätter ut dem här hemma. Det är någon på deras bas och håller på att bygga lite mer just nu. Det är inte bra, så då tänker jag vänta lite tills han går ner. Jag ställer mig i mitten och väntar lite. Ah, jag sätter ut den här Iron Golem. Ja, jag sätter ut dem. Man kunde bara ha 2 Iron Golem. Ah, vad dryg han ska vara. Han ska bygga sin defense. Jag är inte hemma. Inte så bra. Jag tar emeralder. Ja. Nu är jag på vägen. Och den som är på väg in här, han ser inte mig. Han har diasvärd. Han ser inte mig. Om han har x-ray då ser han mig. Just nu så står han bara där och chillar och vet inte att en fiende står på andra sidan av sin väg. Nu går han in i mitten och letar efter folk. Han kan kanske se mig. Blev han osynlig? Filip, jag ser inte någon av alla osynliga. Är det ditt internet eller? Inte. Vi kan göra... Nu har jag gjort obsidian. Vi har massa obsidian. Hans kompis är på sin ö, det var därför han försvann. Han kommer in i mitten igen. Han ser inte mig, han bara springer. Jag bara bygger in vårt ägg med obsidian. Jag tror att det är jättelätt att komma in, men sen har jag... Oh, jag sätter ull runt om och sen tror de att de kan komma in jättelätt, men... Det kan de inte. Ja, dum Iron Golem i vägen. Duschbag! Hej deras Iron Golem, hej kompis! Som inte är min kompis. Ja, nu är det bara vår säng kvar. Nu är det bara till att modellera alla. Ja, men okej. Jag bygger in ännu mer. Ja, för de kommer säkert uppgradera deras sig till över gränsen och sen så bara mörda oss hela tiden. Duschberg. Vi måste ha, vad heter det, lite dia till och sen har vi max.
Och så är han och shoppar och tror att de är trygga. De mördade fel, för nu mördar jag honom. Ah, det står en AFK, båda AFK. Jag mördar den som har bäst saker. Jag ska komma döda dig. Fattar du det, eller är du trygg? Och sen är det gröna, var en kvar. Vet, jag ska hitta honom, sen så ska jag klicka ner honom. Han kommer. Ska jag dö? Jag har redan hoppat ner i det void. Han är på sin dia. Ja, jag hoppar ner i det void nu, för jag trodde att han kom till vår ö som du sa. Han kommer. Ja, men han sprang ju upp på sin bro och då sprang jag. Han är nog efter mig, ja. I think so. No, he is not. Filip, ge mig lite block snabbt. Fort. Ja, tack. Du ska få... Jag behöver bara 3 stycken, så du får alla andra. Vänta, kommer han? Nej, han står sjuk. Åh, gå fram för långt! Man går fram lite till så kommer han ramla ner i void. Jag tror inte att han kommer gå fram. Nu har vi armor i den här sidan. Hello, jag tänker bygga ett defense här. Så. Titt ut! Hallå! Titt ut! Hallå, du ser mig! Ah, you shot that to fail! Aj, det gjorde ont att bli shotad. Filip, om du distraherar han lite på ön där bredvid. Filip? Han står där. Filip, om han inte... Han kommer. Jag trappar. Men jag kan inte göra... Filip? Jag kommer! Ta block så bygg till den ön till vänster, så går jag bakom. Och när han kollar på dig, så jag kan skjuta ner dig. Då skjuter jag ner han, okej? Okay? Ja. Nu bygger han en väg här. Till oss. Ja. Jag har pilbåge så. Det är lugnt. Han bygger till sidorna. Nej, jag måste skjuta. Han gömmer sig bakom. Hej! Och nej, han har en ender pearl. Han har en ender pearl. Han tänker ender pearla. Inte ramlade han ner. Jo! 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 Vi är bäst! GG for life. Det kommer någon chest här, va? Vad händer då? Ska vi öppna lite mystery boxes? Hur gör man då? Jag har en. Ska jag öppna den? Va? I chatten står. Jag fick inget. Ska vi spela till? Nej, jag har livet. Varför inte? Jag inte mer. Okej, men jag tror jag avslutar liven här, så syns vi nästa. Oj. Nej, så. Ja, vi syns i nästa. Tack för att ni har kollat. Prenumerera, dela, nya kompisar. Och ja, syns vi nästa. Hej då!